Idag hade jag tänkt prata om maränger. Maränger finns av många olika slag, varmvispade och kallvispade. De varmvispade är lite mer stabila och den mest använda är italiensk maräng som vi har tänkt använda idag för att göra en mousse. Man kan använda italiensk maräng till många saker, göra maränger förstås. Man kan också ha den på tårtor och kakor och så bränner man av den lite grann bara på ytan och så får den vara som den smet som den är. Det är en väldigt trevlig smet. Man kan vispa ner rumsvarmt smör i, då blir det italiensk smörkräm. Och man kan förstås smaksätta den med olika bär och puréer och alkohol och så. Och då sätter man ofta till lite grädde till den för att den ska bli lite fylligare i smaken. Och då kallar man det för mousse. Så maräng går att använda till mycket, särskilt italiensk maräng. Idag ska vi göra en bananmousse. Det har vi hämtat receptet ifrån Jan Hed som är kanske Sveriges främsta konditor. Han har varit chef för Kocklandslagers konditoriavdelning och så vidare. Startat Olof Viktor här nere i Skåne. Bananmousse, det är kanske inte rätt för årstiden men vi tyckte att den var kul. Den är smaksatt med lite rom och vi kan också ge exempel på hur man kan använda samma italienska marängsmet till att göra andra fruktmoser. Men vi får sätta igång med att göra själva marängen. Det är många moment när man ska göra det här. Och här är ingredienserna som vi huvudsakligen använder. Vi börjar med att vispa bara äggvitor. Annars har man ju socker i äggvitorna när man vispar dem till vanlig maräng eller till schweizisk maräng. Men här vispar vi bara äggvitorna och vi vispar dem inte helt och hållet utan vispar dem så att det blir lite skum. Men det behöver inte bli någon fast skum. För sedan ska vi tillsätta varm sockerlag som gör att äggvitan koagulerar och då blir den lättare att vispa. Så jag har tagit med den här långa vispningssekvensen för att ni ska få en känsla för ungefär hur mycket man behöver vispa. Jag gör också med elvisp. Det är mycket enklare att göra i matberedare eller i hushållsassistent. Men då syns det inte lika bra i bild när man häller i socker. Så vi använder visp istället för åskådlighetens skull. Här kokar vi sockerlagen. Det är dubbelt så många gram som äggvitor. Så har man 60 gram äggvita så har man 120 gram socker. Och vatten spelar inte så stor roll eftersom det dunstar bort när man kokar så att det blir lika mycket om man börjar med. Så jag har ganska lite vatten för att slippa koka så länge så att sockret blir genomblött. När sockret har blivit 121 eller 122 grader varmt, det gör ingen om det blir 125 eller så häller man det över den här över äggvitan och vispar under tiden. Annars så blir det nog inte så bra. Och ni ser redan nu så är det mycket mer lättvispat. Och man får en annan glans på maräng. Det blir som en sidenglans brukar man säga. Och den ser väldigt fin ut. Den blir väldigt stabil och bra och man kan spritsa den till exempel. Sen gör vi smaksättningen. I det här fallet bananer. Man mosar sina bananer och kanske smaksätter dem med citronsaft och mörkrom. Använder vi, det blir ganska sött med bara bananer och socker. Så lite citronsaft kan friska upp. Och rom, det gör man som man vill. Man kan ha i kirsch eller konjak eller inget alls. Det är ju banansmaken man är ute efter men man kan vilja kontrastera den lite grann. Sen så har vi lagt gelatin i vatten. Vi gör sån här pulvergelatin och då är det någon tesked. Och så har vi lagt den i vatten i 10 minuter. Då blir det som en gelé. Och sen tar man lite av den här bananpurén och rör ner i den gelén. Och ställer den i mikrovågsugnen eller värmer upp på något annat sätt. 10 sekunder räcker. Så får man en flytande gelélösning som man har börjat späda ut med banan. Den rör man sen ner i banansmeten igen. Och sen häller man smeten över sin italienska maräng. Det blir lagom ungefär hälften av den sats som vi gjorde nu.
det är nästan svårt att göra på bara en äggvita, så därför gjorde vi det på två äggvitor och använde bara hälften. Resten klickade jag upp på ett bakplåtspapper, körde 2 timmar i ugnen på 100 grader och så får de stå och torka efteråt på eftervärmen, så blir det jättegoda maränger faktiskt. Om man kör lite kortare tid så blir de sega i mitten. Så här såg de ut, lite slarviga men bara uppklickade, så får man fina maränger av den del av smeten som man inte använder till mossen. Sen vispar vi lite grädde. Det kan man avstå från om man inte vill, men det ger ju en liten fyllighet i smaken. Och när man gör mos så brukar man vanligen ha i lite grädde. Man kan välja mängden själv. Man kan öka på gelatinet om man har mycket grädde i, så att man får en lite stadig mos. Det här är ett minimum av gelatin, för jag tycker inte det är så roligt när den blir gummiartad, den här mossen. Utan jag har i så lite som möjligt, så en tesked eller 2 blad, det är en väldigt liten del gelatin. Ta dubbelt så mycket om du vill ha en stadig moss som tål transporter och sådana saker. När grädden är färdigvispad, den ska vara löst vispad, det var därför jag tog med den också. Alltså den ska inte vara hårdvispad så att det blir hårda toppar, utan den här är som trögflytande. Och så rör man ner det i sin maräng och banansmet här. Kan se här ungefär hur tjock den är. Inte särskilt tjockt vispad. Det är bra att göra det, för det blir lätt smör annars när man ska röra ner den eller vispa ner den i den här resten av mossan. Då är man lite på säkra sidan. Och den kanske ser lös ut, men den får ju en fastare konsistens när man kyler den sen. Man ställer den i kylen i ett par timmar. Här har vi gjort hallonmos, det är precis samma princip. Då tar man hallonpuré som man och använder istället för bananpuré, men annars samma ingredienser. Slutligen gör vi en liten chokladsås, den är jättebra och den är jättegod och passar bra för att kontrastera den lite söta banansmaken. Det var mycket på en gång, men hoppas att du fick inspiration att göra någonting själv. Det här är rolig matlagning när man har tid över. Tack ska ni ha. Hej så länge.